Presidiet, ledamöter och åhörare. Jag tackar kommunalrådet Mattias Olsson för svaret på interpellationen jag ställde. Den första frågan jag ställde i min skriftliga interpellation, det var om att jag frågade om Vårgårda kommun levde upp till sin målsättning om att vara den goda arbetsgivaren när det framkommer att den typen av händelser som föranledde mig att skriva den här interpellationen har inträffat. Det vill säga att anställda vittnar om att de inte vågar uttala sig om sin arbetssituation. Mattias Olsson svarade i det skriftliga svaret att Vårgårda kommun lever upp till sin målsättning om att vara den goda arbetsgivaren om kommunens värdegrund förs. Och så följde ett mer utförligt svar här. Men lite filosofiskt så kan man tänka sig då att hur lyder då Vårgårda kommuns värdegrund? Den lyder som följande. Med respektfullt bemötande, individanpassade lösningar och hög tillgänglighet levererar Vårgårda kommun välfärdstjänster som överträffar förväntningar. Detta förutsätter kreativitet och ständig utveckling med fokus på resultat. Det står alltså ingenting om transparens eller öppenhet. Och det vet jag inte om du behöver göra, men jag är väl inte helt enig med Mattias att enbart genom att följa Vårgårda kommuns värdegrund så kommer vi automatiskt leva upp till målsättningen om att vara den goda arbetsgivaren. Sen är det så att både jag och Mattias Olsson är ju ense om att det som har skett inte hör hemma hos den goda arbetsgivaren. Men nu har det ju ändå hänt och jag kan inte då tolka Mattias Olssons svar som... egentligen tolkar jag det som att vi är ensam att Vårgårda kommun här har fallerat att vara den goda arbetsgivaren. Sen så välkomnar jag då Mattias Olssons förtydligande om att anställda får uttala sig även efter att beslutet fattade. Föredömligt tydligt. Och sen har jag skrivit ner en fråga här, men jag förstår då att det är korrekt uppfattat att de här frågorna om yttrandefrihet, meddelarfrihet, meddelarskydd, efterforskningsförbud och repressalieförbud har blivit lyfta bland kommunens chefer och andra personer i ledande ställning efter då att Alingsås-tidningen skrev om arbetsklimatet för Vårgårda kommuns anställda. Sen så skulle jag även vilja vet om Mattias Olsson har någon egen teori eller någon fundering kring varför de här uppgifterna har framkommit och att det då verkar som att det har funnits en eller finns en rädsla hos Vårgårda kommuns anställda att uttala sig om sin arbetssituation. För när Alingsås-tidningen skrev om detta så handlade det ju inte enbart om den en person som hade uttalat sig, utan det framkom att det var ganska många då som hade hört av sig till tidningen och berättat att de inte vågade uttala sig då, bland annat med utav rädsla för repressalier etc. Och sen kanske det i sammanhanget är värt att påpeka då att för något år sedan så var det någon fråga som skulle upp i denna församlingen om en av kommunens verksamheter när vi då ett gäng politiker blev inbjudna utav personal som jobbade i den här verksamheten där de ville informera oss politiker både från alliansen och oppositionen om sin arbetssituation och vad de hade för tankar om just det specifika ärendet som skulle komma upp här. Men där blev det ju kalla handen åt oss politiker då att komma in i kommunens verksamhet. Och vi fick träffas hemma hos en av politikerna här i Vårgårda. För att vi helt enkelt uppfattade som att vi blev inte insläppta i kommunens lokaler. Det är ganska anmärkningsvärt. Vi var nog många som var ganska upprörda just när det hände. Men då tänkte man väl att det var någon form av ingångsföreteelse eller något unikum, så att man har förstått det som så är det väl så kan det mycket väl ha förekommit fler fall utav detta, det vet inte jag exakt, men
Det är väl det intrycket jag får när man pratar runt med folk och läser tidningen och sådär. Så att, nej men, jag nöjer mig för stunden. Presidium och fullmäktige, jag har att förhålla mig till interpellationen och det ärendet som är föranlett utav interpellationen. Och det är det jag svarar på. Min generella uppfattning är att Vårgårda kommun lever upp till epitetet att vara en god arbetsgivare. Sen, precis som jag tycker du använder ett bra ord, att det, även i en god organisation så kan det finnas saker som kan fallera. Och då skriver jag att det räcker att det är ett fall, så är det ett fall för mycket. Därmed har jag inte kvantifierat om det kan finnas något mer fall som jag inte känner till. Men det räcker att det är ett fall, för då har det fallerat och då finns anledning att agera. Och det har vi gjort nu. Och det fråntar mig inte rätten att säga att jag anser att Vårgårda kommun generellt är en god arbetsgivare. Henrik Kittelä, Socialdemokraterna, därefter Åsa Hallberg, Kristdemokraterna. Ja, presidiet, åhörare och fullmäktige. Det där USB-minnet med all den här informationen funderar jag på om det kanske har kommit bort för en del. Eller om det kan vara så att man har tagit del av men inte förstått riktigt innebörden i de här olika sakerna. Det är inga lätta frågor. Och jag skulle vilja säga någonting om varför vi har de här lagarna som är ganska unika för Sverige. Att anställda utan att behöva riskera repressalier eller att någon ens försöker ta reda på vem det är som har talat om någonting, någon oegentlighet som man har upptäckt i sin verksamhet. Den lagen, alltså det är en grundlag som har en väldigt lång tradition i vårt land. Och orsaken till att vi har det, det är att vi vill inte ha ett land där det förekommer korruption. Vi vill inte ha ett land där det förekommer maktmissbruk. Och därför så finns det här skyddet i grundlagen. För att folk ska känna sig fria att tala om oegentligheter och liknande saker i verksamheten. Och det här säger jag inte därför att jag tänker att det finns mycket oegentligheter och korruption i Vårgårda, utan det är just det grundlagsskyddet som gör att risken för detta minskar om det finns kvar och om man efterlever det här på ett bra sätt. Så jag hoppas verkligen att man nu tar en ordentlig diskussion om innebörden utav de här lagarna. Det räcker inte med att läsa, utan det måste diskuteras att vad betyder det här för oss? Vad betyder det här för mig, det här efterforskningsskyddet? Att det är ingenting att leka med. Vi behöver bara gå till sådana länder som är odemokratiska. Där kämpar man för på liv och död för att få någonting i ens närheten av den demokrati som vi har i Sverige. Så det är den otroligt viktiga grunden för att vi har det lagskyddet och att vi har en press som fritt kan skriva om det som händer. Jag är jätteglad att du tar detta på allvar, Mattias. Jag tror att du har en god intention med det här också. Men att vi får inte blunda för det som vi ändå har sett i även våran kommun. Och Patrik nämner ett möte som vi har flera av oss som deltog i. Där vi försökte träffa verksamheten men där vi blev utestängda från kommunens lokal. Man tänker då att det här är säkert en tillfällighet. Det måste vara någon konstig grej som inträffade. Det var så förvånande att mötas utav detta. Men sen när man hör på andra håll, folk ringer och pratar om hur det är i verksamheten. Någonting gör att jag inte kan känna mig helt lugn i det här med att vi har den här goda kommunen. Det finns en rädsla för repressalier på sina håll. Och
Det som man som chef måste tänka på, det är ju det här att det är en maktobalans mellan att vara anställd och vara chef. Och det här är på något sätt ett skydd för att man ändå kan framföra sina synpunkter trots att man är i ett underläge, som man ju faktiskt är som anställd oavsett vilken verksamhet man jobbar i då. Men eftersom vi hanterar skattepengar i offentlig verksamhet så måste den här pysventilen finnas för anställda. För att man trots att man är kanske rädd för sin chef, har överdriven respekt för sin chef eller tror att chefen kommer att ge en repressalier, så ska man ändå kunna framföra det som man tycker är fel i sin verksamhet. Jag tänker på knäckebrödssituationen som vi allihopa har tagit del av i mediedebatten. Alltså där förskolebarn serveras knäckebröd medan man i företaget i fråga, privat driven förskola då, kammar hem ett antal miljoner i vinster. I privat verksamhet har man inte det här meddelarskyddet som vi har i offentlig sektor. Och i princip så skulle man i en sån verksamhet som är privat driven, efter att ha avslöjat den här knäckebrödssituationen, kunna riskera att bli uppsagd eller avskedad på grund av illojalitet. Jag tror att det förekommer inom privata verksamheter därför att man har inte det skyddet. Och chefen kan helt fritt efterforska vem det är som har läckt saker och ting till tidningarna. Och jag tänker att så vill vi inte ha det i Vårgårda. Jag menar inte alls att vi ens är i närheten av det. Men bara tanken på att vi på något vis skulle kunna hamna i ett sånt läge, det får bara inte hända. Vi måste vara oerhört måna om det här grundlagsskyddet och att det verkligen fungerar. Inte bara att det finns på ett USB-minne eller i någon slags informationstext. Man måste förstå hur viktigt det här är. Tack.